Hur är det att vara här helt själv nu då? Klarar du dig på egna ben? Det känns rätt skönt faktiskt. Oj, titta här! Det här har man kunnat se i tidningarna. Ola-Connys ilskna utspel hänger inte med Morgan. Ja, nu är det så här att jag och Morgan är väldigt goda vänner och det är inget illa ment så. Morgan säger också det när han är ute och reser att de frågar efter dig, sa han, och hade med en kompis och de trodde att han var Ola-Conny. Och han sa att de frågar varför jag är inte med liksom, när han är ute och dansar och ute på resor. Så, där, så tycker de det är konstigt då, även jag då, när jag är ute på egna äventyr eller sådär. Och, ja, jag har väl rest, jag också, privat. Och frågar varför inte Morgan med. Eller jag åker tåg till exempel. Och jag skojat med Morgan om det där och så vidare och han bara skrattar. Så det är inte det att jag är arg på Morgan. Men jag har ett eget liv. Och Morgan också. Och nu vill ni liksom gå lite separata vägar, eller så? Ja, kanske ibland så. Vi gör väldigt mycket tillsammans. Vi har gjort Stark resa, Ullared och såna där grejer. Och, så ibland så har vi varit ute och gjort några gig så. Och då får de för sig att någon gång de trodde att vi hörde ihop. Och Morgan skämtade med mig om det hela tiden. Och då blev jag jävligt sur faktiskt. Och då sa jag till Morgan, du behöver inte gå så himla tätt inpå nu när vi går på den här gatan, för det kan bli så jävla fel. På andra sidan gatan. Ja, du kan väl hålla lite avstånd, sa jag. Och bara skratta Morgan. Nu är det dags, mina vänner. Ola-Conny ska visa att han står på sina egna ben. Han och Morgan sitter inte ihop. De här inga siamesiska tvillingar. Det här ska han göra med en av alla tiders största rockklassiker. I want to break free med Queen. Äntligen! Ikväll, Ola-Conny! I want to break free. I want to break free. I want to break free from your license and bring it on to me. Gillar det där klippet från Breaking News och vill se mer av oss, det vill man väl förstås, så kan du prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal och det gör du här. Mm, och vill du se hela avsnitt av Breaking News, och det vill du ju, så går du till Dplay här någonstans, i den här regionen. Här.